Jag hade inte klarat mig utan honom en sekund. Slut. När jag blir tagen fattar jag direkt att det här kommer att bli ett fängelsestraff. Det blir ju typ som att pausa upp sitt liv helt. Skulle han börja missbruka igen, där inne eller när han kommer ut, då tror jag inte vår relation håller. Jag var själv hemma, han var ute med Nico då. Och jag hade varit köpt cigg, helt vanlig morgon liksom. När jag typ sätter i nyckeln i låset så kommer det 2 personer springandes från liksom uppe i trapphuset. Jag fattar ingenting för de var civilklädda. Det var poliser då. Hej! Och så tog de ut mig och satte mig på en bänk utanför. Är du stark kille? När jag blir tagen fattar jag direkt att det här kommer att bli ett fängelsestraff. Alltså det jobbigaste för mig är väl att jag känner att jag har tagit mig bort från det livet så pass mycket. Det känns jobbigt liksom att gå och räkna ner dagarna. Vantar. Är du redo, Nico? Kom fram. Jag träffade Jonathan medan jag satt på behandlingshem. Jag satt och kollade mina DMs på Instagram och så såg jag att Jonta hade skrivit att han bodde i relativt nära behandlingshemmet där jag satt då. Och jag bara, hej, kan du köpa sprit? Kan du gå till Systembolaget med mig? Han bara, absolut, no problem. Från början så tyckte jag att hon var rätt galen. Alltså, så, men du vet, när vi hade umgått lite mer och sånt så jag såg ändå väldigt mycket bra sidor i henne och liksom så, men sen tror inte jag att hon såg detsamma i mig riktigt, det tog nu lite längre. Alltså, men ja. Jag såg väl inte knappt honom som en person. Jag såg honom mer som ett mission att få ut någonting av det. Men han är en sån stark personlighet så att det är svårt och det var svårt att fortsätta göra det. Och sen när jag väl började liksom verkligen se honom så var det svårt att inte bli kär i honom för att han är så jävla bra. Han betyder allting i hela världen. Jag hade inte klarat mig utan honom en sekund. Det är lite det som oroar mig med det som kommer också. Det känns väl stress att veta att man ska behöva lämna och vara ifrån varandra. Det är jättejobbigt att veta att man inte kan vara med personen man älskar värst. Första steget jag tog mot in till kriminalitet och droger, det var väl nu när jag var runt 12. Min granne som var 10 år äldre än mig. Jag fattade inte riktigt att han hade på med droger från första början. Men en gång var jag ute med hans hundar, kom tillbaks, satt det någon annan kille där som han sålde droger till. Då satt de och rökte hasch ur en bång. Så några veckor senare var jag där igen och fick ett sms från en vän. Han frågade mig bara, jag skrev till mig, min kusin är här, han kommer inte från Sverige, han hade velat fixa lite röka, du känner väl någon? Och då sa jag det till han jag var med och han sa, vill du springa ut och lämna det till dem? Och jag sa absolut, liksom, sen när jag kom tillbaka så fick jag lite pengar av honom för det. Och det var väl där jag tänkte, här kan det finnas någonting liksom. Vår relation har varit stormig. Dels på grund av med kriminaliteten och missbruket som var i början. Ja, jag är före detta sprutnarkoman. Jag höll på med sprutor i något år innan. All min fokus var på kriminaliteten. Men hela tiden var ju känslan att okej, bara lite sen är vi klara med det här. Det här är inte vad du vill göra. Det här, du har redan tagit bort från det. Men, så det var ju den när jag blev tagen att jag bara insåg det igen. Liksom, att nej, det är fan inte värt det. Han har lagt av med droger och han har slutat med kriminalitet helt och hållet. Men att han ska in i fängelse är ju den mest riskabla situationen. För det är ju kriminella människor samlade. Det främsta gemensamma de som har där inne är ju kriminalitet. Jag kan tänka mig att det pajar ens mindset.
att hans mindset då ska vara annorlunda, då känner han att han kan gå tillbaka till kriminaliteten. Det är i princip nu eller aldrig jag måste fixa detta. Det har varit fram och tillbaka i det här livet så många gånger. Jag vill och kan nog inte göra det en gång till. Så det blir alltså... Ja, det är jävligt jobbigt alltså. Mm. Vill du ha sked eller gaffel? Ja, jag kan ta sked. Får man diska efter sig själv i fängelset? Nej. Fan, du måste lära dig diska snart alltså. Så jag kommer sakna mest typ, att inte kunna bara ta ut hunden på en runda liksom. Det finns ju, man är fortfarande en person där inne med. Jag kommer fortfarande liksom ha bättre och sämre dagar. Och vissa dagar kommer det verkligen vara fan, jag vill bara vara ute nu. Men... Jag kommer sakna ha sex. Jättemycket. Ja. Fan vad deprimerande. Jag har aldrig varit tillsammans med någon som bara försvinner så länge. Jag är väldigt orolig för hur jag kommer reagera. Värsta som kan hända är att jag bara går in väldigt djupt i någonting som jag inte kan ta mig ur. Drömmen är ju liksom det som jag för typ 5 år sedan hatade. Det var min värsta mardröm att bli så här Svensson, du vet, Volvo, villa, vovve-grej. Men nu är det ju liksom typ allt jag vill ha. Alltså. Jag ser det lite som att när han kommer ut därifrån då börjar vårt liv på riktigt.